Nu ska vi förflytta oss till ett körkalas. När Hedpersstugan, huvudstugan på Djura hembygdsgård, har plockats ner och körs av djurakararna till hembygdsgården. Hanshol kallas platsen för hembygdsgården. Alla i byarna, när man startade hembygdsföreningen och bestämde vilka hus man skulle ha, så hjälptes männen åt då att köra, riva husen och köra dit dem, och sen belönades de med kaffe på hembygdsgården som kallas för körkalas. Och det här är då också 1935. Och här är den gamla ingången till hembygdsgården. Portlidret har inget tak, utan det är så nygjort. Här ser vi Anders Norberg från Brända, som var lite chef över byggnationerna där. Thank you.
För 50 år sedan var allt skogsarbete manuellt. Grova träd fälldes med tvåmans stocksåg eller med svans. Klena träd fälldes med bågsåg. Kvistning skedde med yxa. Barkningen gjordes med barkspade. På sommaren gick det lätt och ledigt, men när barken var frusen var det ett mycket ansträngande och tidsödande arbete. Transporten ut ur skogen skedde förstås med häst och nästan uteslutande på vintern, då snö och kyla gjorde terrängen mer lättframkomlig. Det förekom också andra dragare. Transporten ner till industrin skedde med flottning och praktiskt taget varje vattendrag i skogslandet utnyttjades. Efter kalavverkning markbereddes med flåhacka. I fläckarna sådde man. Eller satte plantor med hjälp av spett och fylljord. Då man för 50 år sedan började med arbetsstudier i skogsbruket fann man snart att redskapshållningen avsevärt kunde förbättras. Man utbildade därför huggarna i att välja rätt redskap och sen sköta dem på ett riktigt sätt. På många ställen arrangerades också central redskapsservice. Redskapen utvecklades också. Den här anordningen kallades sågkamraten och underlättade enmanssågning. Kurser och fältdagar arrangerades för att lära ut den nya tekniken. Efter andra världskriget blev tvåmansmotorsågar tillgängliga. De vägde över 20 kilo och sattes i första hand in på verkligt grov skog. I början av 50-talet vägde sågarna bara runt 15 kilo och kunde hanteras av en man. Det här är en Jobu som var ett stort sågmärke tillsammans med Komet och Bebo. Många olika sågmodeller provades. Den här motorbågsågen var lätt att bära. Men det var inte särskilt effektiv. Från Wright kom en såg med fram- och återgående sågblad som inte heller hade någon större skärhastighet. 50-talets största rationalisering av huggningsarbetet skedde nog faktiskt ute vid bilvägen. 1955 kunde nämligen Brundell och Jonsson presentera barkningsmaskinen Cambio. Mycket snabbt försvann handbarkningen från skogen och därmed fördubblades produktiviteten i huggningsarbetet. I början av 60-talet hade sågarna blivit så lätta att de kunde börja ersätta yxan i kvistningsarbetet. Till en början var varken sågar, arbetsmetoder eller skyddsutrustning anpassade för detta och många huggare drabbades av olycksfall och vibrationsskador. För att huggarna skulle slippa komma tillbaka och kapa stammarna togs de särskilda apterarna bort och huggarna fick göra apteringen samtidigt med kvistningen. Rickleobandet togs fram för att huggaren skulle kunna mäta längden utan att hindras i sitt arbete. Rickleobandet använder också dagens huggare. Han har dessutom effektiv skyddsutrustning från topp till tå. Arbetstekniken och motorsågen har också utvecklats mot högre effektivitet och säkerhet. 40-talets arbetsstudier visade också att det fanns mycket att göra åt terrängtransporten. En viktig åtgärd var att förbättra basvägarna så att man skulle kunna köra med större lass. Diverse plogar utvecklades och provades. På långa transportavstånd lönade det sig att lägga ner lite extra arbete. Här kör man med en spårhyvel. Resultatet blev spår som med hjälp av vatten och kyla fick utomordentligt låg friktion. På så sätt kunde en enda häst dra riktiga jättelass. Som en följd av bilvägnätets utbyggnad kunde även barmarkssäsongen utnyttjas för drivningsarbete. De traditionella kälkarna anpassades med hänsyn till detta. Bland annat togs doningar fram som hade både medar och hjul. I början av 50-talet utvecklades flera olika vagnar för virkestransport i terräng.
Mest känd blev Fössingen. Direkt efter kriget blev många motorfordon tillgängliga för civilt bruk. Det var naturligt att i första hand sätta in dem på basvägtransporter. Det här är en Munktell hjultraktor. Bandtraktorer var ännu vanligare. Det här är en Allis Chalmers typ M. Ibland tog man större lass än traktorn kunde bemästra. Stridsfordon var billiga på den tiden och kunde också köra virke. Vesslor hade förstås god framkomlighet i den djupaste snö, men tyvärr var dragkraften dålig. Små bandtraktorer, som denna Kletrak Oliver HG, provades också för körning in i bestånden. Men maskinutnyttjandet blev dåligt eftersom lastningen tog så lång tid. Vilken traktortyp skulle man då välja? För att kunna besvara denna fråga fick man lov att göra jämförande försök. Expertis och maskiner drog samman. Ett massavedslass blev en utmärkt avkörningsramp. I södra Sverige var man mer intresserad av att sätta in jordbrukstraktorn i skogsarbete. Och den populära Grollen, Ferguson MF35, fick visa upp sina färdigheter. Tyvärr var markgreppet inte tillräckligt bra. Det kunde hela skaran av välklädda exkursionsdeltagare konstatera. Riktigt användbar i skogen blev inte jordbrukstraktorn förrän de första halvbanden togs fram 1952. För de långa basvägstransporterna uppe i norr vidareutvecklades snöpackningstekniken. Först kördes spår upp med bandtraktor. Efter någon dags kyla hade spåren frusit till och vägen kunde jämnas till med sladd. En ordentligt anlagd och skött snöpackad basväg kunde hålla långt in på våren. På de släta och bärkraftiga basvägarna kunde man ta ordentliga lass. Det här innehåller närmare 40 fastkubikmeter. Ett annat alternativ var att köra fort med ett litet lass. Här utnyttjar man en Dodge Jeep. För att få högt utnyttjande av traktorerna lastades kälkarna av separat personal. Den tunga handlastningen underlättades av en sidlastare som också kunde användas för att flytta doningarna kortare sträckor. 1957 var tiden mogen för den första specialbyggda skogsmaskinen, BM Bamse. Den var konstruerad för god framkomlighet i skogsterräng. Den försågs dessutom med vajerkran och med en flink hjälplastare gick det fort att få på ett bra lass. Bamsen var en hjulbandtraktor med broms- och kopplingsstyrning. Nästa steg var att införa fjärrkontroll med kabel. Och snart även med radio. I mitten på 50-talet fick man tillgång till hydrauliska griplastare. Då tyckte man att det här var ett bekvämt arbete. Innan griplastarna kom fick man ta till allehanda knep för att göra lossningen rationell. Det gick att knuffa av lasset eller att välta av det. 1962 presenterade BM Volvo Nallen, som skulle bli nästa antalsmässigt stora skogsmaskin. Nallen var en trekvartsbandtraktor med hydraulisk ramstyrning. Ett år senare presenterade VSA hjulskotaren Brunett med ramstyrning och hydraulisk drift på bakhjulen. Grundtraktorn var en BM Boxer med bortmonterade framhjul. Något år senare kom SMV Drivax. Denna skotare hade bogie på lastbäraren. Vid behov kunde bogen göras drivande med hjälp av en drivrulle. På Hemek Alldriv gick man ett steg längre och hade 8 drivna hjul. På 70-talet närmade sig skotarna allt mer sin slutliga utformning. Här kommer en Kockum KL875 med pendelaxel. Och här en BMW Volvo SM868 med vridmidja.
ÖSA 260 var först med hydrostatisk drift. 70-talets stora skotare passade inte så bra i gallringar och stora ansträngningar gjordes för att med stort stickvägsavstånd minska stickvägsarealen. Bland annat provades olika vinschtyper. Ett annat alternativ var långa kranar med upp till 15 meters räckvidd. Ingen av metoderna föll särskilt väl ut och lösningen blev istället mindre och smidigare skotare. På 80-talet har lantbrukstraktorerna blivit bättre lämpade för terrängkörning och kan med passande tillsatsutrustning bli effektiva skogsmaskiner. Med inspiration från Nordamerika började vi på 60-talet prova stammetoden. Stammarna lunnades till avlägg vid bilvägen där de kapades upp till olika sortiment. Till en början användes bandtraktorer, men man sökte sig snart mot smidigare maskiner. Svedala Elefanten var en svenskbyggd hjullunnare som byggts på bogier till Svedala väghyvel. För att göra lastningen effektivare och bekvämare och för att öka laststorleken togs klämbankslunnare fram med skotare som basmaskin. Där virkesmängden var tillräckligt stor satte speciella kapanläggningar upp. Detta är en dynalog. För att visa att även fällningsarbetet och kvistningen i skogen kunde mekaniseras togs 1965 den nordamerikanska maskinen Beloit Tree Harvester över till Sverige. Den visades upp för mängder av människor och hjälpte nog till att inspirera till fortsatt mekanisering, även om maskinen i sig inte passade svenskt skogsbruk. Bland annat blev virkesskadorna allt för stora. 1967 fick vi se den första svenskbyggda kvistaren Logma. I sin första version hade den en separat manöverhytt. Kvistningsprincipen var egentligen densamma som på Beloit Tree Harvester, men Logma arbetade med liggande träd. Tack vare att träden kvistades från toppen kunde man redan genom fällningen få en bra virkeskoncentration för maskinen. Ett 20-tal år senare finns fortfarande logmor i drift, fast de har förstås modifierats en hel del. Tekniken för kapningen behövde också vidareutvecklas. Därför togs bland annat gripsågen fram. Den användes en hel del för kapning av stammar, men skulle senare få ett helt annat användningsområde. Ett antal mobila kapverk som denna kapningsjagare byggdes upp på lastbilschassin. Ett annat alternativ var naturligtvis att köra stammarna till en central anläggning. Där kunde mätning, kapning och sortering ske rationellt. När stammetoden var som störst hade den ungefär 10% av avverkningsvolymen. Idag omfattar den inte ens 1%. En annan metod som provades under 60-talet var trädmetoden. Träden fälldes med motorsåg och lunnades sedan okvistade ner till avlägget. Upparbetningen i trädmetoden skedde framförallt med sundsystem som kunde flyttas från avlägg till avlägg. I slutet på 70-talet togs stora steg mot smidigare kvistade kapare. Rottne processor var en av de nya konstruktionerna. Denna processor hade dessutom gummihjulsmatning så att man slapp de besvärande dubbskadorna. I slutavverkningarnas kvistare kapare system började man mekanisera fällningen i början av 70-talet. På ÖSA 670 fällare läggare används kedjesåg. 1973 kom den första kompletta skördaren, ÖSA 710. Alla avverkningsmomenten, fällning, kvistning och kapning kunde nu göras med en enda maskin. En förare skötte fällningen och en annan upparbetningen. Låt oss nu återvända till gallringarna och se hur man i olika steg sökt sig fram till en mekanisering av dessa. Först på plan var Livab G1, en stickvägsgående skördare. Fällningen skedde med en 10 meters kran och upparbetningen gjordes längs stickvägen.
Principen med den kompakta upparbetningsenheten kom igen i skogsjan som var monterad i kranspetsen. Denna maskin visade sig mycket effektiv och inspirerade flera tillverkare till efterföljd. Låt oss nu titta på hur vidaretransporterna utvecklats. Flottningsarbetet rationaliserades förstås också med dammar, rännor och skiljeställen. Men kunde ändå inte i längden konkurrera med landtransporterna. Direkt efter kriget hade nämligen ett intensivt vägbyggnadsskede inletts. Praktiskt taget all skog blev snart åtkomlig med lastbil. Till en början skedde all lastning helt manuellt. Men olika hjälpmedel utvecklades snart. Dessa vipplunnor gjorde att lastaren utan risk kunde ta omtag i stocken. Linkranarna var ett stort steg framåt. Runt 1960 kom så griplastarna. Lastningstekniken blev allt effektivare och hjälpte lastbilstransporten att bli allt mer konkurrenskraftig. Fordonen blev förstås också efterhand större och mer ändamålsenliga. På stora transportavstånd fick järnvägen en viktig roll. Från mitten av 60-talet byggdes stora järnvägsbaserade transportsystem upp i Dalarna och Norrland. Låt oss nu titta på utvecklingen av skogsvårdsarbetet. Från slutet av 40-talet ökade återanvändningen av trakthyggesbruket och detta medförde behov av effektiv markberedning. Riktig fart fick inte den maskinella markberedningen förrän på 60-talet då bättre dragmaskiner kom fram. På 70-talet ställdes ökade krav på markberedningens kvalitet, vilket bland annat resulterade i Bräcke högläggare. I slutet av 50-talet importerades de första harvarna från Finland. Denna markberedningsprincip fick snabbt stor användning. På 70-talet gjordes harvarna effektivare, först med reglerbart tryck, sen med ställbara drivna harvtallrikar. Nu mot slutet av 80-talet har vi fått variationsaggregat där föraren inifrån hytten kan styra markberedningens utförande. Mot slutet av 70-talet presenterades Waddell-fräsen med en helt ny markberedningsprincip. Under tiden hade också plantsystemen utvecklats. Barrotsplantorna ersattes från början av 70-talet i allt större utsträckning av täckrotsplantor. Med dessa fick man rationellare plantproduktion, längre planteringssäsong och effektivare planteringsarbete. På 80-talet utvecklades metoder för rationell plantdistribution på hygget. Redan vid mitten av 60-talet inleddes försök att mekanisera planteringsarbetet. Denna maskin togs fram i ett projekt vid Skogshögskolan och arbetade med barrotsplantor. 1988 har planteringsmaskinen vidareutvecklats till Silva Nova. Den har byggts av Storebro bruk och är ännu inte färdigutvecklad. Plantering i skogsmark har verkligen visat sig vara ett svårmekaniserat arbete. I mitten på 50-talet presenterades de första röjmotorsågarna. Och efter ett tiotal år blev de i stort sett allenarådande i ungskogsröjningarna. Herbicidförbud och stor ungskogsareal gjorde att det i början av 80-talet blev angeläget med mekaniserad röjning. Försök inleddes därför med Jörns röjaggregat monterat i kranspetsen på en Brunett Mini. De 50 år av skogsteknisk utveckling som sammanfattats i denna film har resulterat i mindre riskfyllt och fysiskt lättare skogsarbete. Mångfaldigad produktivitet. Bibehållen internationell konkurrenskraft. Ännu återstår dock många olösta problem, men också många outnyttjade möjligheter. Utvecklingen går vidare mot en spännande framtid.
Det här är i anslutning till invigningen utav Leksands hembygdsgårdar 1965, så hölls en, jag tror att det var nästan 2 dagars konferens, och man hade bjudit in intresserade, det var genom Dalarnas hembygdsförbund och Leksands hembygdsgemenskap, så hade man bjudit in intresserade ifrån Riksantikvarieämbetet, Dalarnas hembygdsförbund, specialister och representanter för olika hembygdsföreningar runt omkring i Dalarna. Och det kan man ju också se på att de har olika dräkter. Och det var landshövdingen som invigde utställningen och överhuvudtaget öppnade hembygdsgårdarna då 1965 i maj. Jag kommer inte ihåg datum, men i slutet på maj var det. Det här är en märklig stock som vi har i samlingarna som har de här i spiral. För i anslutning då till detta så skapade man också en enkel utställning jag tror det var i gymnastiksalen i gamla skolan. Och sen gjordes det då stockar som visar olika perioder. Man bedömde ju utifrån hur stockarna såg ut, hur gammalt ett hus var. Och det ska man ju komma ihåg, att timmerhus är ju väldigt praktiska på så sätt att man kan flytta dem. Man märker ner och man flyttar dem. Så inne på gamla hus så kan man se märkningar efter flyttningar. Och det, timmerhus räknades som lösöre vid arvskifte och kunde då ärvas av olika barn och flyttas hit eller dit. Så att på så sätt är det ju väldigt praktiskt. Och då har man haft olika typer av timringsknutar i olika århundraden. Salmodikon, 2 stycken och lite sånt. Och det är väl liksom, det var Kniskarl som stod för det här. Så att det är instrument från olika håll i den här utställningen. Och även hans säckpipa som han köpte i Skottland en gång. Och det här är när Dalarnas hembygdsförbund bildades 1915 på Horden. För det var ju Gustav Anka Krona som tog initiativet till att bilda hembygdsförbundet. Och det här är då, när man hade den här konferensen 1965, så gjorde vi en utflykt till Horden. Och där finns den här märkliga man som heter Olof Ollehomman och var från Brödtjärna i Mockfjärd. Och hade arbetat hela livet på Nordiska museet. Det var ingen som kunde mer om timmerhus än Ollehomman. Och han hade börjat genom att hjälpa Gerda Boethius när hon skrev sin avhandling om timmerbyggnader. Och han kunde visa på att han kunde åldersbestämma. Men det visade sig senare då att Ollehommans bedömningar utav knutformer och det här med hur väder och vind hade nött, det stämde ganska väl med det som man kom fram till också när man använde sig av den här dendrokronologiska metoden senare. Alltså Ture Gudmundsson och Rune Lindström. Och sen det här är på hembygdsgårdarna, det är då anslutning till invigningen. Jag ska säga dem jag vet, här sitter de och har sina årsmötesförhandlingar med Gösta Elving som ordförande och Björn Hallert som sekreterare. Thank you.
Min morfar, han var ju timmerman. Och han hade liksom ett lag, de var väl fyra karar från Timlällen och sånt. Och han var i Göteborg och byggde ett härbre i botaniska trädgården där. När mor föddes 1910, så det finns brev liksom att han var inte hemma när hon kom till världen. Och så får de samma lag någonstans i Stockholms skärgård och byggde. Och sådär. Så de, när de skulle ha något gjort som skulle vara i timmer, så tillfrågas de här kararna. Men sen så höll ju det här timrandet och kunskaperna höll på att falla sönder. Det höll på att försvinna. Och då var det som Kalle då kom på det här med utbildning. Så att den första kursen i timring hölls här uppe vid skolan när man hade utställningen 1954. Då hade man första kursen. Sen kom Hantverkets folkhögskola och sen fanns det också någonting som hette Leksands yrkesskolor. Och Leksands yrkesskolor, de arrangerade kurser liksom här ska jag se, en liten folder som de gav ut till allmänheten, ett gruppkursband, Leksands skolor för yrkesundervisning. Och då ser du vad de har, hantverk och industri. Då har du gassvetsning, du har elsvetsning, du har yrkesräkning och räknestickan, dekorationsmålning med textning och timring. Och då måste, alltså, de kurserna måste då vara godkända av Skolverket och du måste ha lärare som var godkända som lärare. På så sätt så var det många som blev utbildade timmermän och startade egna företag. Som fanns, uppe i Tällberg fanns det 2-3 stycken som man åkte förbi med vägen, så såg man hur de höll på att timra. I Rättvik blev det, och det blev på alla möjliga olika håll alltså. Så att det här var också en viktig start.
Ja, här är norra spetsen av Storö när vi har kommit ut ur den här vilda skogspartiet. Och här är det mera slåttermarker och här finns det får i bete sommartid. Och här är det också ett antal lador som vi då har renoverat och sett till att de har fått bra plåttak och att grunderna är upplyftades på stenar så att inte timmervarven ligger emot marken. Så att de här ladorna, de är återplacerade här på sina gamla platser och är tänkt att de ska vara kvar i det här landskapet framöver. Och en av ladorna, den längst till höger där nere som är påbyggd på sidan, det är en riktigt gammal timmerstomme på den. Det är svårt att säga vilket århundrade, men det kan vara 1600-tal i den där byggnaden. Så att det här är ett litet fint, ålderdomligt kulturlandskap som man försöker bevara. Och som sagt var, det är ju naturvårdssidan på kommunen som har hand om det här. Och man vill väl att större delen av Storön ska vara ett naturvårdsområde för framtida bruk och pedagogiskt kunna visa på hur slåtterlandskapet och hur de äldre traditionerna i jordbruket ska kunna visas på här då. Ja, här är en av ladorna. Det här är en typisk enkel hölada där man då har byggt själva ingångsdörren emot den ena knutkedjan. För då har man stöd av den utav gåten här. Behöver inte göra två gåter på gaveln så här då. Och här ser man ju då att det är en typisk lada just eftersom stockarna ligger bara staplade på varann och det, ofta är det lite luft emellan så här så att det blir luftigt när man förvarar höet här inne. Det är alltså inte som en riktig timmerbyggnad där man då försöker att få stockarna täta mot varann. Där man liksom också när man timrar då med sina timmerdrag ser till att hugga ur stockarna så verkligen stommen blir tät. När man bygger då en enkel hölada då gör man tvärtom. Det är bra om det blir lite luft emellan stockarna. Och det här är en typisk sån hölada då med gamla rundtimmer. Om man tittar in här så ser man springorna i väggarna så här va. Att det är, luften kommer in då så att det blir höet ligger här torrt och fint. Ja, när vi har renoverat de här ladorna på Storön här, då har vi letat på de gamla platserna där det har stått lador och flyttat tillbaks de här byggnaderna och sen också renoverat det som fanns kvar då. Men vi har ju inte fått lador på alla platser utan det finns ju en del gamla grunder som är kvar där vi inte har gjort någonting. Och här har vi till exempel hittat nu i buskarna en sån. Så här är det ju en gammal rutten lada som har stått och här ser man ju liksom resterna utav den då. Om man trampar ner här så ser ni hur den här ladan har stått här. Och så här ser det ut alltså när man inte tar hand om de här höladorna. Då försvinner det in i grönskan på det här sättet. Här har man ju de nedersta stockvarven ligger här. Man trampar runt där så ser man ju också exakt storleken på det hela. Titta, har det kommit fram här. Oj ja. Titta, nu har vi hela ladans omfång här. Och så här är de flesta lador nu i byggnaderna runt omkring. Som det har skett. Alltså, ja, med det som vi har lyckats rädda i det här projektet det är kanske en tiondel av alla hölador medan då 90% har fått skatta åt förgängelsen. Antingen att man har rivit dem och eldat upp dem eller de bättre stommarna har man kunnat återanvända till bodar hemma på gårdarna. Men väldigt många blir bara lämnade på sitt öde så här så att det får stå och ruttna ner och försvinna in i
i grönskan återgå till moderjord, om man säger så. Ja, vi kommer in i byn Alvik, eller Alvik som de säger. Och här var ju förr då en väldigt livaktig by när all trafiken gick igenom här på 1800-talet ifrån Siljansnäs. Sen la man om och byggde Fornbybanken och drog en bro mellan Fornby och Sundsnäs. Så att i princip hela trafiken gick på andra sidan av Byrviken. Då hamnade de här byarna Alvik och Almo lite grann vid sidan om. Men man har ju haft affär här ända in på senare tid. Och olika verksamheter har ju förekommit här som snickerier och så vidare. Så att det har ju ändå varit en viss verksamhet här. Men genom att det hamnar lite vid sidan om så har ju också hela byn konserverats på något vis. Det finns väldigt mycket fina gårdar och fin bybebyggelse här när man åker genom byn då. Vi kommer alldeles strax till den majstångsplatsen här. Och här har vi också där, en av de avvikande byggnaderna i byn. Det är den gamla affären här som är uppförd av tegel. Och den nyare affärslokalen som ligger också i närheten här som är stängt nu då sedan några år. Annars så ligger gårdarna här på samma sätt som i andra byar i Leksand och väldigt tätt tillsammans. Och ibland så har man ett par härbren som står utanför gårdkärnan som vi ser här till vänster när vi åker förbi. Och det är fortfarande så att i den här kärnan av byn här som åker igenom, så är ju åkermarken nedanför mot Byrviken. Helt ograverad. Man har inte lagt ut några, har inte fått bygga några hus där eller någonting, eller de har inte växt igen utan de är fortfarande öppna. Så att man har den här öppna kontakten mellan byn och vattnet här. Vi kommer alldeles strax här, nu står det bilar i vägen här, den här fina utsikten man har över sjön här och åkermarken. Och det är det som är det viktigt också när byn ligger i landskapet, att man har den direkta kontakten mellan den öppna marken och vattnet och byn och skogen bakom. Det är det som ger att man har bevarat karaktären och identiteten för byn då. Här kan man se mer av det här, uppleva helheten i landskapet här då. Och sen har vi också, som vi ser, den visuella kontakten med hela Siljansnäs bygden, byarna som ligger efter på Björkbergets sydslutning med kyrkan i mitten här borta då. Och även här nere står det några lador som har varit med i ladoprojektet som vi har renoverat. Och så har vi Storön där nu som vi ser bortanför inre delen av Byrviken då. Om man går in här och tittar emellan härbren så kan man liksom också se då hur tätt knutkedjorna ligger emot varandra här. Och man kan liksom också titta på de olika härbrenas olika typer av knutkedjor. Och man kan liksom också konstatera då att när man har timrat upp det här härbret på den här platsen så har man lagt in tre stycken stockvarv här nere utav en yngre karaktär än fortsättningen uppåt här. Därför att man ser ju de här. Det här är en annan typ av knutning, alltså att man ser de här sneda haken här uppåt, härifrån uppåt, och man ser liksom också att stocken tar slut en bit in, medan då de här tre knuthaken, det är en modernare timring med rakt hak så här va. Ja, alldeles intill den här härbrödsklungan nu med fyra härbröd som vi har tittat på, så ligger den här bevarade fyrkantbyggda gården. Och där man har alltså byggnader på alla fyra sidor runt gårdsplatsen. Och för att kunna ta sig in då på gården så måste man ha sån här portlider där man kan komma in. Så, och det här är ovanligt att de här fyrkantbyggda gårdarna finns kvar idag. I Sverige kan jag säga då att det är här i Dalarna och speciellt i Siljansbygden som det finns såna här gårdar kvar. Och det kan finnas en eller två i varje by. Kommer man till grann
landskapet, som till exempel Härjedalen, så finns det en eller två fyrkantbyggda gårdar i hela landskapet. Och likadant när man kommer till Hälsingland, de här stora hälsingegårdarna, de är ju inte byggda som fyrkantbyggda gårdar egentligen, utan där har du en annan karaktär på dem. Så att den nordsvenska gårdstypen, som det här heter, så är det egentligen här i Dalarna som det än idag finns kvar. Och här ligger en sån här helt fyrkantbyggd gård som vi kan gå in genom portdyta och se hur den ser ut. Ja, vi kommer in genom portlidet, så har vi till vänster på den här gården då själva bostadshuset som är en parstuga. Bredvid den i vinkel är det en källarstuga där man också har boendeutrymme. Och sen är det portlider ner till nästa gård. Och i portlidet intill så är det stallet. Och sen den här murade delen som står i vinkel mot stallet, det är själva fähuset då, där kossorna och kreaturen höll till. Och sen den här svarta porten och byggnaden till höger här, det är foderladan. Där man hade foder då till djuren, både korna och även till hästen då, kunde man ha. Och här har vi foderladan och sen har vi då portlidret som vi kom in igenom. Där alldeles ovanför där herbrorna står. Och sen bredvid där så är det en förrådsbyggnad. Det är också en gammal parbod här man kunde förvara kläder och matförråd. Och därintill så står slipställningen när man ska slipa liar och allt annat som skulle vara vasst i jordbruket. Och bakom där så är det en vedbod som man ville ha nära till hands, för att det gick åt väldigt mycket ved och hålla det varmt vintertid i bostaden. Så att det här är grunduppsättningen av byggnader på själva gårdsfyrkanten. Och sen som sagt var så ligger ju herbren utanför och även man hade en gårdsmedja till gården. Ja, här har vi ju en viktig byggnad på gården förr i tiden innan modernligheterna kom, och det var ju dasset. Och här har man inrättat ett väldigt fint litet dass på den här gården. Och det är ju utstyrt som det brukar vara, man har målat lite fint och man har satt gamla fina bonare på väggen, och här står det att man ska alltid använda Volvo i jordbruket och även i skogsdriften som vi ser till vänster där. Och här har man också kommunikation då med dyngstan som finns bakom. Så om jag går och öppnar den här lilla dörren här, så kan du följa med in här. Kommer vi in till dyngstacken egentligen. Nu är det utstädat och fint där, för det var ju länge sedan det var några djur på den här gården. Men man har ställt in dyngkärran här och såningsmaskinen. Det var ju redskap som behövdes på gårdarna förr i tiden. Och väldigt ofta också att man byggde in dyngstacken så här med ett skyddstak. För nu, annars så ligger det här ofta ut mot vägen då. Och sen har vi själva dynggluggen här in till fähuset. Och där kan vi ju se till vänster fortfarande att en stor del av inredningen finns ju kvar här där korna stod i sina bås och hade sina små vattenhoar. Och på samma sätt som vi såg i den här inredningen uppe i Brända, att det är vitkalkat på väggar och tak. Och även den här fähuset är ju då murat med tegel, sen har man vitkalkat medan det då är ett trätak på det här. Ja, för att det är det som vi har upplevt nu när vi åkte omkring och tittat på bebyggelsen och byarna i Leksand här. Vi har varit bara på vissa områden, det finns ju på många andra ställen också på lika sätt. Och det är ju att det fortfarande finns kvar så väldigt mycket av det gamla kulturlandskapet, enhetligheten, färgsättning och byggnadstraditioner och timmerhuskulturen lever ju och finns kvar än idag i väldigt stor omfattning. Trots att man under hela 1900-talet så har det glesats ut och försvunnit och tappats bort, om jag säger så. Men just i den här delen av Siljansbygden så finns det ju kvar väldigt mycket av det här, och man kan ju fortfarande uppleva det landskapet.
Det är inte likadant om man kommer till andra grannkommuner runt omkring, för där har man inte på samma sätt tagit vara på den kvalitet som det här kulturmiljön ändå har haft, utan där har man ju på ett väldigt okänsligt sätt släppt fram då annan typ av bebyggelse, färgsättning, material, formspråk och så vidare, som har slår sönder harmonin och enhetligheten i det här, i den här byggnadskulturen. Och jag tror inte att en del de hävdar liksom att varje tid har sitt formspråk och sitt sätt att bygga och så, men i de här miljöerna så har det bara negativa konsekvenser. Sen finns det andra miljöer, mera tätorter, och där du har en annan komplexitet i både typer av hus och byggnader och så. Så där tycker jag verkligen att modern arkitektur kan få slå igenom och visa på olika utbyggnadsfaser i tätorten och så vidare. För att där kan det vara ett plus att få uppleva den delen av olika tiders typiska bebyggelsekaraktär. Men ute i byarna och fäbodarna, där slår det bara sönder miljön. Liksom ger bara negativa vibrationer, om man säger så. Där tycker jag att man ska vara väldigt varsam emot den bebyggda miljön som har tagit flera århundraden att växa fram. Och ett kulturlandskap som är så karaktäristiskt och så kärnfullt som det finns runt i de här bygderna. Det ska man verkligen ta vara på och försöka utveckla framåt. Och det ger sig inte självt, utan det är beroende på vad man vill i respektive kommun och i olika förvaltningar, som till exempel samhällsbyggnadskontoret här i Leksand, och att det finns folk som liksom har intresse och förmåga och kunskap att kunna driva de här frågorna på rätt sätt. Finns det inte sådana, så då spelar det ingen roll vilka bestämmelser eller vilka paragrafer och så vidare man ifrån riksdagen bestämmer, eller vilken bygglagstiftning man har och så vidare. För det tolkar man på olika sätt, utan det krävs också att det finns kunskap och kompetens bland tjänstemän och andra som handlägger sånt här för att kunna vidmakthålla det här framöver också. Och det tycker jag vi har gjort här i Leksand. Ända från Kniskalles dagar fram till nu så har det faktiskt funnits en grundmålsättning att ta vara på den här kulturlandskapet och kulturmiljön och byggnadskulturen. Det har man inte alls på samma sätt gjort i Rättvik eller Orsa eller Mora eller Gagnef eller andra Dala kommuner, utan där har faktiskt Leksand stått som ett eget sätt att arbeta med de här frågorna, och det tycker jag är viktigt att man gör också i framtiden.